Idag ska jag prata om quilt. Jag kommer prata om hur man monterar en quilt på liggunderlaget eller hur jag monterar den för att slippa drag. Vad man behöver tänka på och mycket om varför så många går över från just sovsäck till en quilt. Vad är fördelarna? Vad är eventuella nackdelar? Och lite mer info om hur jag tänker och hur jag gör. Skillnaden mellan en quilt och en sovsäck, det är att på en quilt så har det ett öppet ryggslut. Du behöver inte ha en rygg som på en sovsäck eftersom att det är inte sovsäcken som isolerar dig från markkylan utan det är liggunderlaget. Även om dunet isolerar lite grann, även om du ligger på det och det komprimeras, så är skillnaden minimal och det är som sagt liggunderlaget som isolerar dig från att bli kall från marken. En quilt har heller ingen luva. Också någonting som jag inte tycker man behöver, inte under 3-säsongsvandring i Sverige. Men det är de stora fördelarna med en quilt kontra en sovsäck. Utöver att i en sovsäck så ligger man ganska trångt. I den här så blir det mer som ett täcke där man kan justera lite som man vill och få en ordentlig plats så man slipper känna sig som en mumie. Fördelarna som sagt med en quilt, det är att du får mer plats. Det är inte lika trång. Men även att den är lättare eftersom att du inte behöver materialet i ryggen eftersom att liggunderlaget är det som isolerar mot markkylan. Och att du inte har en luva. Här är bara ett tips, men jag lägger min quilt upp och ner på liggunderlaget. Till en quilt så får man med olika många men oftast 2 sådana här gummiband som dras över liggunderlaget och fäster quilten på liggunderlaget så att den ska sitta fast och sluta tätt mot drag. Nu har jag dragit de här gummibanden runt liggunderlaget ungefär motsvarande där de honorna på quilten sitter. Och anledningen att du gör det här, det är just för att du inte ska få in drag utifrån. Det finns flera olika sätt att montera en quilt på ett liggunderlag för att slippa just drag. Vissa menar eller drar den runt omkring och nästan under liggunderlaget. Det tycker jag funkar dåligt. Utan jag vill dels ha en quilt där de här clipsen sitter en buffer in. På många sitter de just här i kanten. Det är för att den här slutar mer tätt då. Just att man får ytterligare material som skyddar när du rör dig och de här kommer upp. Det här är också så att quiltan aldrig kommer ramla av dig utan den kommer sitta fastmonterad på liggunderlaget och sitta där den ska. Men det är en av de viktigaste delarna, det är just att se till så att man inte får kalldrag. Och som sagt, det här är bara så som jag tycker fungerar bäst för att inte få kalldrag, inte en sanning för att det är det bästa sättet. Att tänka på är också att i normala fall så har man sin kudde eller sin stuffsack som man har tryckt kläder i eller vilken kudde man nu än har. Den har man oftast i, eller den har man väl alltid i luvan på sovsäcken. För när jag inte har en luva så behöver man hitta andra sätt att montera fast kudden på liggunderlaget. Jag har kört ganska mycket med att ha en tröja runt både kudden och liggunderlaget och det funkar. Jag har hamnat i att det smidigaste det är att ha en kudde som likt quilten monteras med en gummikord runt liggunderlaget. Det här har blivit min favorit, en Sipax-kudde. Det finns flera olika modeller. Men det är något att tänka på just att man kommer behöva på något sätt montera fast kudden om man inte är extremt still när man sover. Som jag tog upp tidigare gällande hur de här clipsen sitter som sitter fast på liggunderlaget eller på remmarna på liggunderlaget. Många quiltar, och det funkar, där sitter de här clipsen på kanten. Det jag tycker är en bättre lösning, det är just att de sitter en bit in eller en sån här buffer in. Just att du får en extra liten flärp som skyddar mot drag. Så det är någonting som jag tycker i alla fall man kan tänka på när man väljer sin quilt. Att kanske hitta en som de här sitter lite längre in på. Som sagt, funkar utmärkt med den här också. Den här är riktigt bra, men jag tyckte det här är mer optimalt just för att skydda mot drag. För att summera då. En quilt har fördelar som att den väger i jämförelse mindre än en sovsäck. Den komprimeras mindre än en sovsäck. Det som kan vara nackdelarna det är just att du kan få in drag från sidorna. Du saknar en luva eller huva där du kan lägga in kudden. Och för den som uppskattar att burra in sig i en luva så är det såklart ett minus.
Du har mer rörelseutrymme, du kan ta mer plats. Är det varmare så kan du använda det mer som ett täcke med foten utanför fotboxen. Så att det finns både för- och nackdelar med en quilt. Men för mig så är fördelarna större än nackdelarna. På vintern så vill jag ha en sovsäck. Jag är inte ute med en quilt på vintern när det är under -3. Just då jag vill ha min luva och kunna dra åt och verkligen säkerställa så att jag har det varmt och gott. Och på sommarhalvåret eller under 3 säsonger så är det aldrig ett problem. Däremot vid -5, 10, 15 grader vill jag absolut ha en sovsäck istället. Men det är smaksak. Vissa har quilt även i så kalla temperaturer och det funkar fullgott för dem.